Hur skulle du summera Slut Audition? Jag skulle nog säga att en lite halvdan insats fast med ett bra slut. De var ju väldigt nöjda igår. Mm, de var det, och det var så himla skönt att få den responsen. Eftersom jag kände själv att jag inte hade visat någonting liksom innan. Då i grupparbetet och i solosången där, första solosången, där, första momentet. Så var det skitskönt att få det som en liten avslutning inför det här. Då. Om du känner att du är bra på att bedöma dig själv? Nej, jag är nog ganska dålig på att bedöma mig själv. Jag är ganska självkritisk så. Men det är väl kanske många. För det är skitsvårt. För det är så många som är bra här. Och så det är jättesvårt att bedöma sig själv. Och även om man kanske tycker att nu låter det bra, nu sitter det. Och så är inte det säkert att det räcker. Det är inte upp till mig att bestämma. Liksom, så. Hur var samtalet med juryn? Idag. Det var jag var så nervös, men det var skönt. Jag gick därifrån med en skön känsla. Vad behöver du utveckla under sommaren? Jag måste ta för mig mer. Jag måste visa direkt. Jag kan inte gå liksom och vara lite så halvdan, utan så liksom. Hur blir man sån? Hur tränar man på det? Det är svårt. Jag får träna, stå lite framför spegeln eller nej, jag vet inte. Nej. Uppträda för mamma, lillebrorsan. Nej, men det är kanske en svår grej att träna. Jag tror att det mer handlar om att man måste vara självsäker. Man måste gå in och tro på sig själv, och då tror jag att de ser det också och att det blir ett bättre framförande liksom. Ni är några stycken som har gått vidare nu. Vem är du i gänget? Vi är ju det. Jag är lite tillbakadragen tror jag. Jag är väldigt lugn och liksom. Men jag är väldigt glad och positiv också. Men jag är kanske. Än så länge, nu ska du börja ta för dig. Alltså. Ja, precis. Ja, nu måste jag börja ta för mig. Vad innebär det att vara med i Idol höst för dig? Det innebär hard work. Ser du det som ett jobb? Ja, men alltså, man kan ju se det som nästan som en jobbansökan liksom. För att om man tittar på tidigare år liksom, så är det ju folk som det har gått väldigt bra för i musikbranschen liksom. Och det är ju där dit man vill. Så att man ska nog inte vara allt för hu och hej och hå liksom så. Utan jag tror att man behöver vara seriös och liksom, för man har ögon på sig. Och kameror. Lycka till. Tack så mycket.